Roger Eriksson, jag är pappa till Jens. Ja. Och jag är Emil Eriksson, jag är storebror till Jens. Och jag är Jens Eriksson. Ja, och jag heter Rasmus Boström. Vart kommer du ifrån, Jens? Texan. Texan. Som det heter. Det ligger ju i 2,5 mil från Strömsund. Ja. Så det är ju i Jämtlands län då. Just det. Mm. Och där har ni ju en hel del björn. Ja. Hur gammal är du? Jag är 20. Fyllde år den 23 mars. Ja, kul. Och du är väl, vad vi vet i alla fall, den första i Sverige då med Williams syndrom som har tagit ägarexamen. Ja. Mm. Och det var ju lite, när han tog uppe i Strömsund för de vill ta det på skolan, ja, på högstadiet. Och då gjorde Jens det också tillsammans med ett gäng kamrater. Ja. Och det var ju lite problem med teorin, för det kan vara svårt för Jens att läsa och ta till sig fakta och sen, om man inte är super exakt intresserad, och sen kunna läsa en fråga och besvara frågan. Mm. Så det gick ju lite så där, va? Ja. Men då gjorde provledaren på ett annat sätt. Hur fick du göra då? Det var väl muntligt prov. Muntligt prov hade du, ja. Just det, ja. Och då gick ju hur då? Det gick bättre. Det gick bättre. Ja. Han hade nästan inga fel alls då på proven. Det var det 3 eller något sånt. Ja, 3. Mm. Mm. Kul. Mm. Var jag bäst i hela klassen. Ja, det var bättre än vad jag fick om jag minns rätt. När jag tog ägarexamen. Kan du berätta lite, vad är Williams syndrom som du har? Ja, det är en sjukdom som gör så att jag inte orkar lika mycket som alla andra. Ja. Och så är ja, då är ju alltså sjunde kromosomen som det fattas lite arvsmassa i. Det blir bara spontant. Det är inte ärftligt på något sätt från första början, utan det blir så. Och då är det elastingener som saknas. Vilket gör då den muskeltonus man har normalt sett. Man har ju en grundtonus, men Jens har mycket lägre grundtonus. Och det gäller ju alla muskler då. Fötter och händer och hjärta och ögon och allting. Ja. Sen får man kanske lite svårt att förstå då vissa saker som matematik och lite mer logiskt tänkande. Mm. Och få abstrakt tänkande, sådana saker, det kan vara svårt. Okay. Däremot är det ju en oerhörd fena på språk och musik och sådana saker. Ja, det är roligt. Ja. Engelska är inget problem. Nej, det är bara det är flytande. Mm. Ja, det kan man ju behöva om man åker iväg till Nordamerika. Ja. Ni har ju ett samarbete med, eller du har ju ett samarbete med Interjakt. Ja. Och hur kom du i kontakt med dem? Ja, det var ju, jag fick ju praktisera där. Ja. I några veckor. Och så såg den här koncernchefen då, Jonas Ås, som fick se mig då på Facebook. Och då var jag ju där och fixade lite fiskegrejer på Interjakt Östersund då. Ja. Och då fixade jag lite fiskgrejer och saker. Just det. Och då fick han en idé om det här. Mm. Så han, det var ju via, han såg på Facebook och sen drog det igång rejält allting. Ja. Runt det här, både det som har varit före jul, reklamgrejs där och, och så i Kanada då. Just det. Ja, jag fattar ju rätt här, så var ju, vad heter han, Jonas där ringde ju upp din mentor då. Ja. Och han trodde ju att det var en telefonförsäljare, så han la ju bara på hela tiden. Ja. Men till slut så fick de ju kontakt i alla fall. Ja. Vem har lärt dig jakt då? Ja, det är ju mamma och pappa och brorsan och morfar och farfar och alla kompisar som finns runt omkring det då. Ja. Han, Jens var, jag tror han var första hardrever du var med på, då låg du i barnvagn, då var det så där 6 månader ungefär, 7 kanske. Det var första jakten han var med på. Ja. Hur kändes det när du fick reda på att du skulle åka på den här resan? Ja, bra. Spännande har det varit. Ja.
Det måste vara en fantastiskt kul grej att komma iväg så där. Ja. Så där. Ja, mormor då? Vad tyckte hon om att när hon fick reda på att du skulle fara? Ja, hon trodde inte att jag skulle få åka. Hon sa ju bara hova hela tiden. Så. Och speciellt när du sa att Troja skulle med och grånspika. Ja. Då var det hemskt. Jaså? Ja, det tyckte hon inte. Det var mest hemskt att hon skulle fara. Det ja. Jo. Ja, men nu i dagens läge är det ju lika lätt att ta med en hund som en, ja, som en väska nästan ja. När man far. Kändes det för dig som förälder när han fick reda på att han skulle få åka? Ja. Man trodde ju från första början. Det här med Kanada, det var som en del två. För vi var ju först på en reklamgrej med Thomas Wassberg, Thomas Urberg och Thomas Brintusson. Ja. Mm. Nere i söder, ja, då, via Interjakt. Ja. Och i samband med det där då så trodde man ju att det var dolda kameran som ringde. Vi satt på en stor parkering i Östersund. Och så ringde Jonas Ås och började på att surra i det här med Kanada. Ja. Jag tänkte, nu är det dolda kameran som har gått att kolla lite grann utanför bilen om det var någon skämt. Det var bara lite pengar som saknas så var det som nästan klart. Så. Och så gick det ju bara någon dag och tänkte, men vad fan, vilken är detta? Men på den vägen är det. Det... Ja, man trodde ju inte att det var sant, men det var ju så. Det är klart att det har ju varit mycket jobb runt omkring med alla papper för hundar och bössor och gud vet allt som man har varit inkopplad i naturligtvis. Men det har varit en fantastisk upplevelse naturligtvis för både Jens och Emil. Ja, det må det ha varit. Mm. Hur tyckte du det kändes inför att åka iväg då? Ja, vad roligt. Mm. Ja. Jag har ju aldrig varit i Kanada. Alltså. Mm. Nej. Nej, precis. Och då var ju du med också. Ja. Och Troja. Och Grånstika. Ja. Ja. Så det var... När pappa ringde till mig och sa det här om Kanada också. Jag trodde inte heller på vad han hade sagt. Jag skulle få ta med hundar och grejer. Jag hoppade på kryckor och jag hade brutit foten. Jag tänkte, ja, eller hur? Varför skulle vi få åka till Kanada på en sån här grej?